välkomna till vår lilla by. Och välkomna till våran YouTube-serie i vinter. Jajamän. Det här är min kära syster som ni har sett lite grann på kanalen tidigare. Och i vinter så ska vi göra ett projekt. Vi kommer släppa massa sådana här avsnitt. Vi är i Verbier-ish. Vi bor i en liten by som ligger precis utanför som heter Sarajer. Jättefin liten by. Men problemet är att... Det är inte snöar här. Exakt. Exakt. Det snöar inte så mycket här. Hela det snöfall som skulle komma till västra Alperna har kommit till östra Alperna. Och därför så tar vi vårt pick och pack och åker till östra Alperna. Och det är nämligen så att vi känner dem på Ski Lodge i Engelberg där jag har varit mycket tidigare. Så vi ska få bo där. Engelberg är en speciell ort. Det ligger varmt om hjärtat. Ja, verkligen. Tycker till och med jag som inte har varit där så mycket. Jag har ju bott i Engelberg 2 år. Och alltså det finns inget ställe i Alperna som det kommer så mycket snö i, tror jag, som i Engelberg. Jag har varit där 2 gånger och båda gångerna har varit de sjukaste dumpen jag har varit med om i hela mitt liv. Ja. Hoppas på till sånt. Ja, det var samma sak med mina 2 säsonger. Det var så här helt galna. Men i alla fall, vi har typ 4 timmars körning så jag tänker att vi ska rulla. Lite snöblandat ändå ser man här när man landar på rutan. Kolla, gåshud. Framme i Engelberg. Ja, det är utlovat typ 40-50 cm imorgon. Så I'm pretty stoked. Me too. Jag hade gåshud när vi rullade in här på parkeringen. Welcome, welcome. MTV Cribs in the house. Vi har 2 sängar. En säng här. Och en toalett. Det är så jäkla trevligt när man är på Ski Lodge. För de välkomnar den alltid. Kolla. Nej. Hi Trills, welcome back to Ski Lodge. Jag gillar Ski Lodge som fan. Men det dumpar ute och det gillar jag ännu mer. Det kommer bli skitbra. Så vi tänkte att vi ska bara hoppa i säng och få en liten god nattsömn innan morgondagen kallar. Jag är namn. Ja, tidig morgon. Jag är så jäkla taggad. Men, ja, det är också. Ja. Ja, vi ses morgon. God morgon! Vi är uppe i liften. Vi har kommit ur dimman och det är soligt och det är snö. Inte riktigt lika mycket snö som vi har hoppats på, men... Det är fortfarande mer snö än vad vi hade haft om vi var med i Verbier. Ja, ja, nej, men vi ska åka lite puder först och bara tracka upp allt som är orört. Och sen tänkte vi hitta lite åk och lite dropp. Mm. Ja. Så nu hoppar vi in i pudern. Det gör vi. Nu ska vi köra ett åk som heter, eller kallas, Vaginan. Det är liksom en smal, smal kolar. Den är inte superbrant, men den är väldigt smal. Är det tajt? Ja, säg nu. Let's go. Ja, då droppar jag om 10, 9, 3. Jag tycker den var nice, det var kul. Sen är jag en syster som precis sa att hon också är lite sugen. Men också lite nervös även. Ja, men den är lite tajt. Alltså man kan inte säga någonting om det här utan att det kan misstolkas. Det är jätteroligt. Ja. Men jag har ju kört den. Och du kan ju kolla lite. Så, för den är ju verkligen superlugn när det väl, om du bara straightar den. Ja. Den är tight, det kan men... ju åka rakt. Det är bara det att det är väggar på sidan som är jobbigt. Ja, det kan ju bli ett flippespel med bara... Nice. Nice. 3, 2. Hur kändes det där, Felicia?
Det var massa kartongsnö så det gick inte att köra. Ja, det var lite svårt. Ja. Ja. Men shit happens. Men vi rullar vidare och ser vad vi hittar mer. Ja, nu träffar vi en kompis här. Kolla! Jo, gang! Men vi drar bort och letar lite orört, tycker jag. Ska vi se. Ja. Det blir nice. Alltså, det är fan vad ja, det där gick ju bra för vissa och sämre för andra. Du stoppar ändå in. Ja, man har lite speciell kick så man fick flyga lite hur som helst den här verkligen. Ja. Men min skida löste ut. Jag stod, jag tror typ att jag stod där när jag landade, men jag vet inte riktigt vad som hände. Ja. Det såg skönt ut när du landade. Det såg som du landade i backen. Ja. Du som landade i sängen efter en dag ute i backen. Jag gjorde ju det i Verbea. Så här såg du ut då. Det var inte skönt. Det var verkligen stenhårt. Det var så här. Då var du fan. Jag känner att jag behöver träna lite mer och tricka. Det var länge sedan nu. Ja, men det är kul nu. Today is a good day. Ja, verkligen. Ja, men då rör vi oss vidare ner. Jävlar vilken snö det var alltså. Det var helt sjukt. Helt galet. Oh, här hittar vi fan en gömma med mycket. Ja, jäkligt bra. Riktigt, riktigt bra. Du skulle bara ner och bara ner nosen i det också. Ja. Ja, det var sjukt. Hela framåt kunde vi hitta. Ja, riktigt frontpunch. Men det är ändå nice. Det är nice. Ja, det här tycker jag är en bra dag. Riktigt bra dag. Riktigt bra dag. Eller vad säger ni, gänget? Det är grymt. Vi plockar med nu. Ja. Den borde ju landat här någonstans. Åh, alltså. Jag orkar inte. Men när du väl landar så var du ju typ bakom ryggsäcken. Om man kollar klippet noga. Ja, för jag landade här. Ja. Åh, oh, kolla, kolla. Vad fan? Åh! Åh, oh, vad skönt. Ja, det hade varit jobbigt att hitta ny bindning. Behöver köpa en hel ny bindning här nere. Ja, då blev det mitt avslut för den här dagen. För jag kan inte åka på en skida hela dagen. Men innan dess, one ski powder. Ja, vi ses. Face shot. Mina ben faller inte hålla emot i kompressionen. Ditt ben. Ja, mitt ben. Ja, då är vi nere. Och vilken dag vi haft. Lång dag. Ja, Felicia är jättetrött. Hon vägrar nästan att spela in där allt upp för att hon vill gå och lägga sig. Jag tänkte att du kunde göra det en annan dag, för jag orkar inte vara ute med det. Men vi har haft en jättebra dag. Jag missade lite grann på grund av mina skidor. Eller min bindning som bara puff, flög av, som ni såg. Men superbra dag. Och jag tror att det kanske blir en till vlogg här från Engelberg. Om vi känner att vi pallar och får tillräckligt bra åkning för det. Jag tänker att vi kanske ska tura till någon grej. Mm. Så jag tror att det kan bli superfett. Så stay tuned, prenumerera och ge gärna en kommentar vad ni tycker. Vi är rätt så nya på det här, jag och Felicia tillsammans. Så ge oss lite feedback, konstruktiv feedback. Och glöm inte att likea videon heller. Så ses vi i nästa avsnitt. Det gör vi. Ja.